Jag misstänkte att du inte var lärare. Ja, så varför det då? Nej, du ser inte ut som en sån. Du har en annan utstrålning. Jag är amanuens. Ja. Vad gör du själv förresten? Jag har en egen firma. Ja, jag har en bilverkstad. Ja, vad härligt. Jag sköter mig själv och tjänar hyggligt. Och sen ser jag till att hålla fritt när grabben har lov. Har du bil? Nej. Hallå. Ja. Så här var det här, va? Jag ska göra det. Åh, nu blir jag myggbiten på ben. Släpp inte, håll upp mig. Jo, men hästhänder faktiskt. Det förstörde hela voodoo-kulturen. Så sent som, var det förra veckan? Jag tror det var i Svenska Dagbladet, eller om det var i Dagens Nyheter. Ska vi fortsätta vår dans? Ja, inte just nu. Du. Vi sitter mitt i en diskussion. Men vad jag menar med det här, vänta det är lite alltså... nu så ska jag ta det en gång till. Nej, men vad jag vill ha sagt med det här, det är det.